I Förra veckan så hade vi ett tema som vi döpte till Piller-Sverige. Det handlade framförallt om antidepressiva mediciner som skrivs ut i väldigt hög omfattning. Sverige ligger i topp bland OECD-länderna och har också fått kritik från OECD om att vi äter för mycket. det skrivs ut för mycket. skrivs Men vad beror detta på? Man kan säga att Sverige ligger på femte plats. Gabriel Wikström, folkhälso och sjukvårdsminister, välkommen hit. Tackar. Du har sett en hel del av de här människorna som jag har intervjuat. Spontant bara den här siffran som är så hög, vad skulle du säga att det beror på? Grunden grund och botten beror det på att den psykiska ohälsan ökar och att det är allt fler människor som också söker hjälp utav sjukvården. Men, och sen så ska man också vara till med att säga att den direkta orsaken till varför det skrivs ut så mycket psykofarmaka jämfört med andra länder det, det vet vi inte riktigt. Och det kan många gånger vara väldigt välgrundat till respektive patient. Men jag tror att ett problem också kan vara att sjukvården har för lite kunskap om psykisk ohälsa, och också för lite kunskap om hur man på rätt sätt behandlar den. Mm. Och Då blir många gånger läkemedel kanske det enda svaret eller det enda konkreta verktyget man kan ta till. Mm. Jag mår dåligt är någonting som man hör hela tiden. Vi kan titta på ett klipp. Det var, vi har haft många förra veckan som berättar. En del känner att de klarar sig inte utan, de mm. inte kunna leva ett bra liv. Andra blev väldigt mycket sämre av att äta psykofarmaka. Anna Karlsson eh, intervjuade jag i, må i måndags. för en vecka sedan, och Hon berättade om hur lättvindigt det skrevs ut per telefon till henne. och Hon hade önskat en mycket bättre läkarkontakt. Men du, när du åt de här tabletterna och du hade ingen terapi vid det tillfället, hade du någon läkarkontakt? Så du kunde... Nej, inte mer än jag ringde och behövde förnya. Men då var det ju vårdcentralens. Ringde du till en vårdcentral? Mm. Och vad hände då? Gick du dit eller förnyades det per telefon? Per telefon. Och det var en läkare som du inte hade träffat? Ja. ja. Vad, vad, hur, då du bara sa att du åt det här och du behövde mer? Ja, de såg i mina journaler och att... Recepten har och, och aldrig att du, de bad dig komma dit? Och att du Nej. Träffa någon. Nej. Mm. Kommentar? Ja, Det är ju en, tyvärr en berättelse som man känner igen från flera håll eh, och som många gånger hänger ihop med just det att vården är fortfarande ovan vid att kunna hantera psykisk ohälsa. Och därför så har nu regeringen inlett en stor satsning tillsammans med Sveriges Kommuner och Landsting på just detta på att etablera det som vi kallar för tidiga insatser. Det för att idag är det alldeles för många människor som går utan att få hjälp i tid. Och sen när man väl får hjälp så kanske det blir ensidigt fokus på läkemedel. Och vi tror att kan man bredda kunskapen och metoderna till också vårdcentraler så kommer fler människor att kunna få hjälp mycket tidigare. Men man kommer också kunna få en större variation i de behandlingar som ges och kanske också en bättre uppföljning. Mm. Det, du har ju personlig erfarenhet av att ha både ätit mm. antidepressiv medicin. och gått ut och berättat det när mm. du var minister och fick en del kritik eller råd om att det där borde du inte göra. Nej. Att det fortfarande finns ett stigma. Det finns ett väldigt starkt stigma. och mm. det är Därför som det är så viktigt att jag och andra som har den här typen av erfarenheter kan berätta om de kan berätta att Får man rätt vård och rätt insatser i rätt tid men då går det att bli bra ifrån det och man kan också som i mitt fall ta på sig rollen och vara högsta ansvarig för sjukvården och klara av ett väldigt stressigt liv i övrigt. Och vi kan väl betona då det som ju du vet mer än många andra som du har ätit det att man inte får sluta tvärt om man mår dåligt till exempel. Nej det ska man ju inte göra och man ska alltid rådgöra med sin läkare. Och det är ju en mm. viktig poäng också från det här inslaget att då gäller det att kunna ha den där läkarkontakten. Mm. Och vi vet att det är för många patienter idag som inte har en kontinuerlig kontakt med läkare eller sjukvården. Och det är ett stort problem och det är någonting som vi som ansvariga för politiker måste göra någonting åt. I Tyskland så är eh, terapi... Gratis, vad jag förstår att det är kostnadsfritt. I här så kan det bli en klassfråga om man har råd mm. att gå i terapi. Många tycker ju att man borde få terapi för att hitta ett sätt att liksom klara sig utan mediciner om det är möjligt. Mm. Mm. Jag tror, man ska komma ihåg det att samtidigt som vi... Nu pratar vi mycket om läkemedel som ett problem men samtidigt har ju läkemedel varit helt revolutionerande för väldigt många människor och gjort att man kan leva ett i stort sett normalt liv och ta sig ur till exempel en depression. Så jag tror att vi, det vi snarare behöver hitta är en bra balans mellan läkemedel och andra typer av behandlingar. Och där har sjukvården fortfarande en, en bra bit att gå. Och speciellt för de patienter som lider av lättare psykisk ohälsa. Det är för att Har man svår psykisk ohälsa eller sjukdom då får man ofta hjälp och stöd. Men just de här lättare formerna, där har inte vården samma kunskap och erfarenhet. Och det är bara att lägga korten på bordet och säga att här måste man bli bättre. Bör man erbjuda mer eh, psykoterapi på olika sätt? Det finns ju alla möjliga terapiformer som fungerar. Det där är ju en pågående diskussion. Exakt vilka behandlingsrekommendationer och vilken mix av behandlingar man ska ha, det måste till syvende och sist vara uppe till till den enskilda vårdcentralen eller läkaren att rekommendera. Socialstyrelsen håller nu på att titta på det här just nu och ska komma med sina uppdaterade riktlinjer. Mm. Och, eh, det är en process som fortfarande pågår. Men du, Samtidigt så måste man säga att så många människor upplever eller mår så dåligt. Mm. Jag vet att Du har gått ut och sagt att det är någonting som är fel på ett samhälle ja. där så många människor inte orkar. riktigt. Ja, för tyvärr så gör vi det ofta till ett individuellt problem. Och det är checka tips från kvällstidningen om vad man ska göra för att må bättre. Och det är klart att man alltid har ett personligt ansvar. Men i grund och botten beror det på att samhället har på olika sätt blivit tuffare. Mm. Vi har haft en högre arbetslöshet under ett antal år än vad man har haft tidigare i Sverige. Vi har tuffare situationer i många skolor. Människor upplever mer otrygghet. Det är klart att det här påverkar den psykiska hälsan. Och I grund och botten så. Handlade det kanske inte om vårdens insatser utan det handlar om vad vi kan göra för att förbättra skolan. Det handlar om vad vi kan göra för att få ner arbetslösheten. Det handlar om vad vi kan göra för att förbättra den ekonomiska situationen för väldigt många som idag lever i fattigdom. Vad hände med dig? Vad var det som hände som gjorde att du inte orkade? Jag hade en ganska klassisk situation. Jag var 22 år gammal och var oerhört ambitiös och pluggade mm. dubbla kurser på universitetet. Samtidigt som det hände väldigt mycket personligen för mig. Mm. Jag skulle bli pappa och det var en stor omställning. Så det var egentligen inte så konstigt att jag eh, kraschade och, och eh, blev sjukskriven. Eh, eh, Kände men... du att det var svårt att prata om det då? Att det var... Ja, det var det. Att det fanns skam kring det här. Absolut. Det, och jag menar, det tog ju, vad blir det, åtta år för mig innan jag kunde prata om det offentligt. Mm. Som, I den rollen som minister. Jag tyckte att det var är Inte helt bekvämt att göra det de första gångerna, men jag fick så oerhört mycket positiv respons mm. efter det. Så det är lättare. Och framförallt så hör jag en massa människor som kommer fram och säger att efter att du berättat så har jag kunnat berätta. Mm. Och det var ju det som var hela poängen. För människor tar ju sitt liv idag, ja. alldeles för många människor, för att de sitter hemma och inte går och söker hjälp. Ja visst. Och det, och det som är så tragiskt är att många gånger så börjar det kanske med en lättare form av psykisk ohälsa kanske någon form av tvångstank eller depression eller liknande. Och så vågar man inte söka hjälp, och så går man alldeles för länge och sen har det här utvecklats till att det nästan är ohanterligt. Mm. Och det är det vi vill komma åt. Och egentligen vill vi inte att folk ska behöva gå till sjukvården överhuvudtaget. Vi vill att det ska finnas så mycket kunskap och erfarenhet att man kan prata om det på arbetsplatsen, eller i skolan eller i familjen. Därför kan fler göra det då tror jag att fler också kommer att må bättre och kunna hantera sina problem. Visst var det så i ditt fall att du fick rådet att det här var inte bra att du gjorde så här för att det är som en svaghet, en minister mm. som har öppet berättat att jag har ätit psykofarmak och ja. så vidare. Ja, men det fanns absolut en som sa Jag hade den oron. Och med tanke på hur det, hur det fortfarande ser ut med stigmat och att det finns en underliggande idé hos många att ja, men om man har haft en depression eller liknande då, då är man inte riktigt tillräcklig och kan den här personen verkligen klara av ett mm. tungt uppdrag. Och då tror jag att det är viktigt att visa på motbilden och inte minst stödja sig på forskning som säger att men det här är egentligen många gånger inte värre än att få en kroppslig sjukdom, att bryta ett ben eller få cancer. Mm. Eh, utan det här är bara ett annat typ av sjukdom eller sjukdomstillstånd som vi måste behandla. Mm. Hur mår du då? Jag mår väldigt bra. Jag har hittat ett sätt att hantera. En stor arbetsbelastning. Ja. I dag är jag tacksam över att jag var med och hade en utmattningsdepression var sjukskriven, fick reflektera över mina val och mitt liv och hur liksom hela situationen såg ut. Det, för att det gör att jag har lättare att både planera mitt liv och parera det idag. Och sen ska vi komma ihåg att Jag var även då när jag blev sjuk, då ganska privilegierad. Jag blev det på grund av en tung arbetsbelastning. Vi hade en stöttande familj och jag hade en privatekonomi som inte klappade ihop. Det är mycket värre för de som har en ekonomi som inte räcker till, som får oroa sig över det, som kanske är ensamförsörjare för ett antal barn och som inte har något familjestöd. De är mycket tuffare och det är det jag menar. Då kan man inte säga att det här är bara ett individuellt ansvar. Det här är ett samhällsansvar. Det är ju det tema som vi startar nu den här veckan. Vi ska titta på fattigdom mm. enligt EUs definition av fattigdom, så är var sjätte barnfamilj idag mm. fattigdom. Och Vi har valt att titta just på de som är mest sårbara, ofta mödrar, ensamstående mödrar. Med barn. Och då, vi ska alldeles strax få höra hur, hur rädd man då är som mamma att bli sjuk. Mm. Man kan inte vara borta från jobbet enda en enda dag, för då mm. kraschar allting. Att Man skäms. Man går kanske förbi klasskassan utan att lägga i pengar. 20 kronor. Det har man inte mm. för kaffe hur tycker du att regeringen hjälper de här personerna? För det här är ju en stor grupp. Det tycker vi gör flera saker. Det viktigaste ska man komma ihåg som vi kan göra för att motverka fattigdom det är att se till att människor har ett jobb att gå till. Mm. Och Där har vi gjort stora insatser för att sänka arbetslösheten och den har ju sjunkit kraftigt. Den här när vi... kvinnan vi ska prata om hon har ett jobb att ja. gå till, men det räcker och det är, inte. Det är nästa grej att vi ser att det är alldeles för många, speciellt kvinnor, som är underbetalda. Mm. Antingen för att man jobbar deltid eller för att lönen är för låg i sig. Och Då tycker jag att då måste ju diskussionen handla om hur kan vi se till att fler orkar jobba heltid och få erbjudande om att jobba heltid så att man får en lön som det går att leva på. Jag tycker till exempel att den här diskussionen som har varit om att vi ska ha ännu lägre löner, den är ju direkt kontraproduktiv. Den kommer ju bara leda till att fler bränner ut sig, att fler blir sjuka och att fler inte får pengarna att räcka till i slutet av månaden. Och här gör ju regeringen också insatser genom att öka anslagen till både landsting och kommuner för att man ska kunna både anställa fler men också se till att man kan ha pengar som kan gå till ordentliga löner och arbetsvillkor. Så Det tror jag kommer vara liksom huvudfrågan. Ska vi satsa mer på välfärden där många av de här kvinnorna jobbar och som många ensamstående kvinnor är direkt beroende av då kommer det att kosta lite mer och då måste vi prioritera det. Höja skatter? Höja skatten eller åtminstone se till att vi inte sänker skatter. Mm. För Det är en oroväckande hög siffra. Ja. Tar man bort bidrag så är det var fjärde barnfamilj. Och ofta mm. är det ju en ensamstående kvinna med barn som, som är drabbad. Det här visar hur viktigt det är att det finns också ibland ett direkt ekonomiskt stöd från samhället i form av barnbidrag, bostadsbidrag men också att man har bra försäkringar, både socialförsäkringar och arbetslöshetsförsäkringar. Och det är tror jag, viktigt att se att om man försämrar de här delarna Ja då kommer till slut någon annan del av välfärden att drabbas. Sjukvården eller socialtjänsten eller skolan eller barnen som växer upp i en miljö där, man, där det finns en hopplöshet Absolut. en ja, och Och då ser vi vad som händer det är för att om man som barn inte upplever att, man har några, att ens framtidsdrömmar kan bli verkliga eller inte ha några drömmar alls. Ja då ser vi vad som ökar i de spåren. Då är det kriminalitet och otrygghet istället. Men känner du maktlöshet själv som minister för det här är ju en skrämmande siffra. Det är en skrämmande siffra. och jag känner att Det är ju det här som driver mig och mina kollegor varje dag. Att få ett Sverige där vi inte har fattigdom och där alla barn ska kunna växa upp och både ha sina drömmar kvar men också kunna förverkliga dem. Mm. Och det är ju det som är den svenska modellen. Och det är ju bara att säga att Här har vi inte kommit tillräckligt långt. Här har vi väldigt mycket kvar att göra. Vi har sett under en tid att klyftorna har ökat. Mm. Vi måste sluta de klyftorna. det... vi inte gör det, då kommer vi inte bara eh, vad heter det, svika de här barnen och de här mammorna, utan vi kommer också få ett samhälle som glider isär och där vi får stora motsättningar. Mm. Det är bara att titta på vad som händer i USA och andra länder just nu. Mm. Tack Gabriel Wikström, det är en jättefråga. Och vi ska som sagt ha ett tema den här veckan med kvinnor, mödrar med barn, ensamstående som kommer att berätta om hur det är. Hur mycket man skäms också. Mm. Ja. Jättebra. Tack ska du ha. Tack.